Ja, välkomna. Jag sitter här med Petrit Latifi, samhällsdebattör, opinionsbildare och författare. Du har skrivit en bok som jag gärna vill att du berättar lite grann om också. Vi kommer att ha ett samtal idag som kommer att innefatta en mängd olika ämnen. Rättsstatens haveri, kan man säga. Våldsmonopolet, kriminalitet, integration, migration, sådana saker. Men först får du gärna berätta lite grann om den bok du har skrivit. Ja, eh, boken heter Tankar från förorten. och eh, Jag har skickat runt den till eh, lite förlag och har fått lite nej med tanke på bokens eh, kontroversiella natur. Då. Den handlar om eh, hur utanförskapsområden fungerar. För det finns ju en väldigt speciell egen kultur mm. som man från det övriga samhället kanske inte riktigt förstår fullt ut. Och det är för att det är så många olika kulturer i de här områdena. Samt att det finns en annan mentalitet och att vi har liksom många olika faktorer som både ser till att förvärra utanförskapet men även eh, att eh, förvärra kriminaliteten på de här områdena. Och arbetslösheten. Då. Ja. Så jag beskriver systematiskt tankar från, som finns på de här områdena. Hur olika folkgrupper resonerar, hur det ser ut, hur folk lever. Och, det var någon bekant, en god vän, som sa att den här boken har många beska sanningar. Ja. En annan eh, eh, sa att eh, boken borde vara obligatorisk för alla ja. riksdagsledamöter. Det är ju en, eh, det är den första boken av sitt slag. Det är en konservativ granskning av utanförskapsområden. Mm. De flesta böcker som hand, handlar om eh, sån här utanförskapsområden är skrivna ur en väldigt socialistisk inställning. Det är mycket rasism och det är mycket liksom fattigdom och så där. Och visst, de, de är relevanta, varandra, men det finns ju fler saker som man måste våga prata om. Och det skriver jag i den här boken. Då. Så att det är en besk medicin för den som är indoktrinerad. Jag kan tänka mig att du, du trampar säkert på många ömma tår i, i den boken. Och jag tänkte att om vi håller oss kvar vid utanförskapsområdena och tittar på problematiken som finns där. Jag tänker på svenskfientlighet exempelvis. Har du upplevt det på nära håll och har du sett det på nära håll? Jag är uppvuxen på Norby i Borås, vilket är, räknas som en, en utsatt zon då, enligt polisen. Men generellt sett så är ju de här områdena bebodda av invandrare och andra generationens invandrare där det då förekommer svenskfientlighet. Ja. Och svenskfientlighet, det är ju då ett, ett, alltså en form av rasism mot etniska svenskar. Så till exempel pratar man inte om svenskfientlighet om det är en svensk som har en annan etnicitet. Ja, okay. Så det, här, det finns så att säga en väldigt tydlig gradient när ett hatbrott blir svenskfientligt. Mm. Men det är ju egentligen bara det är ju en vanligt hatbrott, mm. svenskfientliga hatbrott. Mm. Borde ju ingå i hatbrottsrubricering. Mm. Men det finns inte med då. för svenskar, Etniska svenskar mm. räknas inte som en folkgrupp Nej. i sitt eget land. Nej. Vilket är väldigt konstigt. Mm. Men ja, alltså när jag växte upp så fanns det en allmän uppfattning, i alla fall där på det här området, och det här gäller sannolikt också andra utanförskapsområden, att svenskar, etniska svenskar framförallt var liksom dekadenta. Och, mm. Liksom svaga människor, hade ett språk som inte var värt att lära sig, hade en kultur som inte var värd att integreras till. Mm. För att man själv man själva hade med sig en väldigt stark nationalistisk kultur från hemlandet. Ja. Så att muggen var full va? Ja, precis. Man har ju hört det också, för att vara rasist nästan så krävs det ju att det är en etnisk svensk som säger någonting om någon som är mörkhyad. Men det finns säkert prov på annan typ av rasism också. Jag tänker på invandrare mot invandrare, om man säger. Alla invandrare tål ju inte varandra heller. Utan det finns säkert ett mått av rasism där. Absolut. Okay. Ja, ja alltså, rasism kommer i alla former och färger. Mm. Och, och de, jag skulle säga att eh, i de flesta kulturer som har migrerat eller som har kommit till Sverige mm. så finns det ju drag av rasism. Ibland kanske mer än den rasism som vänsteretablissemanget pratar om. Jag skulle vilja hävda det att i Sverige generellt, är väldigt lite rasistiskt. Med tanke på att vi har så många invandrare som har viktiga positioner i näringslivet och i mediaetablissemanget. Och jag menar, vi har även en diskrimineringsombudsman som mm. liksom bekämpar rasism. Så att vi är väldigt bra på att se till att invandrare, oavsett var de kommer ifrån, får en ärlig chans in i samhället. Men vänstern tjänar på att driva det här narrativet. Där man, det man däremot inte pratar om det är ju den här rasismen mot svenskar. Då. Mm. Ehm, och man pratar inte heller om rasismen mellan invandrare. då. Och om vi tar den här senare. Det, den kulturmarxistiska filosofin menar på då att två minoritetsgrupper kan aldrig vara rasistiska mot varandra. Mm. Det är bara vita folkslag som kan vara rasistiska mot andra grupper. då. Det är därför det är så svårt, för då måste du hitta en förövare. Ja. Och vem är förövaren i en värld, en kommunistisk värld där alla är minoriteter? Ja. Så Det som är så paradoxalt med mångkultur är att du kan komma undan om du har en viss etnicitet. Mm. Du kan komma undan med hatbrott mot svenskar. Mm. För att I i, i vänsteretablissemangets värld så är svenskar privilegierade och de ska acceptera mm. våldtäkt, mm. mord, till exempel de här två pojkarna som blev torterade ja, på en kyrkogård. Va? Det, är ju, det tog ju inte media upp alls. Och, och även när man gjorde det så gjorde man det i samband med att man presenterade ja. en rapport om högerextremism för att jämna ut det lite. Så att, så att man, man pratade inte om det. För att om, man, om man pratar om svenskfientliga hatbrott då ger man fog för nationalistiska värderingar. Ja, va? Och hatet mellan invandrare är för komplicerat. Men det är olika klanfejder som har importerats hit och mm. olika krig som fortfarande inte avslutades som invandrare tar med sig till Sverige. Ja. Sverige blir en plattform där invandrare kan föra konflikter mellan varandra med, skatt, med svenska skattebetalares pengar. Det är väldigt viktigt att poängtera. Ja. Så att man kommer hit man, och man får pengar för att föra sin egen agenda. Mm. Det är ju helt otroligt egentligen. <laughs> det är ju helt otroligt. Ja, och Sverige, den svenska är liv, politiska arden är någon slags, vet som kejsaren ja. när han står och gör så här och, ja. och, och på markplan bråkar svenskar och invandrare. Liksom. Eller svenskarna ja, sitter på läktaren och på, på arenan bråkar invandrare med, med varandra om resurserna. Då. Och svenskarna betalar. Jag har ju hört mycket också om det här med att i de här områdena så är det så att det finns ju, ska man säga, hederspoliser som går runt och tittar så att flickorna har slöja på sig och sådana saker. Ligger det någon sanning i det? Det finns i de värre enklaverna i Malmö. Enklaver är då liksom i precis som ett land i ett land. Då. Och Malmö kan praktiskt taget räknas som en, en egen stat med tanke på att 60 av befolkningen är utländsk. I Malmö har du helt klart sådana där hederspoliser då som använder liksom teokratiska värderingar för att hålla koll på Människor. Teokrati betyder ju Guds herravälde då. Där Guds lag står ovanför Sveriges rikes lag. Då. Ja. Och det är för känsligt att gå in på det för då måste du kritisera de här människornas religion och religiösa ja. etablissemang. Så att det kan man inte prata om. Och Sannolikt så kommer det här antingen bara att öka i och med invandringen. Men framförallt för att det inte finns krafter som kan stå emot. Hur ser du på det? för Tittar vi till exempel i England, och sådär där har de kommit rätt långt med sharia-domstolar och sånt. Tror du att det är en utveckling vi kommer att ha i Sverige, där vi kommer att ha separata lagar för separata områden? Att man inte vill dömas enligt svensk lag, utan att det är sharia som kommer att gälla? Och Det leder också in på den här frågan om det svenska våldsmonopolet och den svenska rättsstaten. Hur ser du på de samma? Ja, alltså det finns ju en risk att vi får ett, liksom ett socialt kapital i Sverige där man vill ha egna domstolar för att mm. man känner sig diskriminerad av svenska domare. Då mm. För att de kan, aldrig, de kan aldrig förstå hur den här kulturen då fungerar. Och det finns ju faktiskt en sanning i det. Men, men det skulle, egentligen ska ju inte det ha hänt alls. Det skulle inte ha kommit en sån, ett sådant samhällstillstånd där vi har. Mm. Alltså särlagstiftning och sär, alltså, domstolar som inte lyder under Sveriges rikslag men, men jag tror ju att om utanförskapet och massinvandringen fortsätter expandera, för att utanförskapet mm. förvärras ju av migrationspolitiken. Ja. Det blir ju en cirkel då. Ja. Eh, och, och då. Och då finns det ju risk att vi får stora krafter i de här utanförskapsområdena där man eftersträvar egna lagar och egna rättssystem. Och då har så att säga rättsstaten havererat. Problemet är väl bara det att eh, Socialdemokraterna som då tillåter det här, skända och Miljöpartiet och Centerpartiet. Centerpartiet är ju bland annat skyldiga till att ha eh, låtit, eh, så som jag förstår det, en sharia-domstol de eh, existera i Sverige. Så att vi ska komma ihåg att det är ju de här sjuklöverpartierna som släpper fram den här typen av utveckling. Va? Men man är också rädd för att kritisera det, för då kommer ju rasistkortet. Och då... Exakt. Så att det blir... man har satt sig själv i en väldigt obekväm situation, ja. där man bara hoppas att det kanske försvinner av sig självt. Men, men tyvärr så lär det här sannolikt öka om inte det kommer en regering som markerar mot de här ja. antidemokratiska ja, krafterna. Nej men Det är ju väldigt lätt också. Det finns ju frågor man knappt får diskutera fast vi är en demokrati. Och det är ju jättekonstigt för att man borde ju kunna diskutera de allra flesta frågorna. Mm. Tycker jag. Men nu ser man ju också att det kanske är så att de här väljargrupperna börjar bli så stora så att man inte vill inte stöta sig med dem och därför går man med på, på allehanda eftergifter. kan man säga. Sen är det också så här att om man tittar på hur kriminaliteten kanske i de här områdena är uppbyggda så baserar sig mycket på som har varit aktuellt i media nu, på klaner. Mm. Vill du utveckla lite grann runt det också? Så det ja, alltså, klan betyder ju, eller, det är ju... Det är ju egentligen det ursprungliga statsskicket. Ja. Mänsklighetens första riktiga statsskick. Även vi i Sverige har ju haft klankultur med vikingarna. Det var ju små, små riken då, liksom, som, eller små grupper, familj, stora familjer med egna mm. hövdingar. Men sen har vi lämnat ifrån oss det då, för att eh, det var för instabilt. Det var liksom man man eh, ordnade rättvisa mellan varandra. så här. Mm. Och, och Sen så fick vi ju liksom kungar och, och, och liksom större anslutningar. Men det vi ser nu eh, med klanstrukturer som växer fram, eh, det, är ju, det är ju tribalism. Då. Mm. Och samhällen där det finns tribalism, de karaktäriseras av våld. Va? Mm. Därför, där så hämnas man mm. Mm. väldigt lätt, eller man, ger skadestånd, man kräver skadestånd av varandra om man var nära varandra. eller så. Eh, och, eh, det här är ju också väldigt röststarka grupper. Va? För de kan ju hota partier med att om ni mm. inte låter oss få det här inflytandet så säger vi till våra medlemmar att inte rösta mm. på eh, ert parti. Då. Ja. Så att man ställer ju egentligen partier mot väggen. Och Hotar, man använder utpressning dock, indirekt. Mm. Det här framkom ju aldrig offentligt. så Utan det här är ju någonting som indirekt insinueras. Mm. Och, eh, det är väldigt svårt att få bukt med det. Speciellt när man börjar tjäna pengar. Vi ser ju nu med liksom att hälften av all, alla assistansutbetalningar är ju fusk. Mm. Eh, och, och det här är ju bara det liksom som kommer upp. Va? Vi ser även nu att myndigheter har infiltrerats av klanmedlemmar. Ja. Så det här är ju ett helt eget våldsmonopol och staten står handfallen. Mm. Eh, och tyvärr är det så att det enda sättet att få bukt med det här det är genom en stenhård, eh, alltså en stenhård eh, insats där man använder både juridiskt och politiskt våld för mm. att både fängsla de här människorna och dela ut långa fängelsestraff. Men även statuera exempel. Mm. För att klanen, Det är så naturligt för människor att hamna i klankultur. Va? Ja. Det är svårt att släppa det, för det är ju hela ens liv. Va? Och varför skulle klaner ge upp sin makt och sina pengar, som de har fifflat sig fram till, för att bli individualistiska svenskar? Ja. Som liksom, du vet de pratar föräldraledighet och såna här saker. Ja. Så att det, det här är ju egentligen ett väldigt, ett väldigt mänskligt fenomen. Men destruktivt ur en demokratisk synpunkt. Ja precis. Det urholkar demokratin kan man säga och det urholkar ju verkligen det svenska våldsmonopolet. Absolut. För, för hur ska du kontra det? va? Och, och Demokrati, det är väldigt subjektivt i, i det här sammanhanget. För att säger du till klanledaren om du är inte är demokratisk så säger han men jag är demokratisk för min klan. <laughs> så det är ju väldigt sådär uppdelat. Liksom. Alltså, då demokrati? Alltså demokrati är ju... Det är ju väldigt subjektivt. Alltså det måste ju ses i, i kontexten, va? I, i sammanhanget. Så att, eh, På ett sätt är ju klanledarna mer demokratiska i sin lilla värld. Mm. För de har ju väldigt mycket inflytande och de blir ju fram, alltså valda då av medlemmar. Liksom. Så Det är ju små församlingar av människor som har vapen, pengar, makt och staten. Eh, måste då samarbeta. Och då har jag myntat den term, ja. Statstribalism okay. Det betyder i princip att staten tvingar samarbeta med klaner. För att, i, I utbyte mot att de röstar ja, så låter man klanerna vara i frid. Nu har vi ju skräckexempel. Nu bor ju vi i Lilla Edet då, så det ser ju inte likadant ut hos oss kanske som det gör nere i Göteborg. Men jag tänker på det här att man sätter upp och man har en form av self-policing om man säger så. Ja. Alltså, och Det såg vi också när de tog över posthotell nere i, ja. i Göteborg. Att polisen stod ganska handfallna i de sammanhangen. Men hur ser du på kriminaliteten? Storstäderna, där vet vi ju att det finns. Men om vi tittar ute på landet, om vi jämför med lilla brukssamhället, lilla Edet. Mm. Hur tror du att kriminaliteten skiljer sig från storstaden kontra landsbygden? då? Jag skulle vilja säga det att i storstäderna så är det mer brutalt. Där är det mer gängavrättningar. Avrättningar på öppen gata, avrättningar på en pizzeria mm. och det är även mer pengar det handlar om ja. i storstäderna. Men det är klart att där är även motståndet och konkurrensen hårdare från polisen, från mm. andra kriminella gäng. Så att när man, då kanske man ger ut på landet där det är lite tystare och etablerar sig. Men man har någon slags bas och sen så återvänder man till storstäderna då och begår brott. Men jag skulle vilja säga det att eh, alltså kriminaliteten i, de här i det här sammanhanget kan egentligen bara fortsätta såvida man inte så att säga plockar bort incitamenten. Alltså att staten med makt går in, går in och eh, plockar bort incitamenten. Sista frågan, incitamenten pratar om också, men det är ju någonting som driver människor till kriminalitet. Mm. oftast så är det ju det Pengar, ja. på ren svenska. Ser du något konkret man skulle kunna göra? Finns det någon quick fix för att komma till, till bukt med kriminaliteten? Man måste slå hårt mot de kriminella och ta ifrån dem pengarna och dela ut långa fängelsestraff. Och varna andra att det här är vad som händer om man begår brott i Sverige. Det ska vara kännbart. Det ska vara kännbart. Det ska göra ont att begå brott i Sverige. Nu, är det, nu får man belöningar för det är myndighetsaktivist som dig i domstolen. Bra, och där får vi tacka dig Petrit. Tack så bra, mycket. Att det är slut för idag och vi får även uppmana till att läsa Petrits bok, Tankar från förorten. Ja, jajamän, jag hör av mig när den kommer ut. Bra. tackar vi dig så mycket för det. Tack. tack. tack.